Vi börjar med hur jag fixar till för att få upp mitt webbhotell på Windows. Den här gäller om du har antingen någon version av Windows eller om du å andra sidan har Linux eller om du har en Macintosh med Intel-processor. Det första vi gör i alla fall är att bege oss till sidan med uppgiften. Här finns en version för Windows, Mac och Linux med Intel-processor. Det finns en nedladdning för Apple Silicon-processorer, det vill säga Macar med M1, M2 och så vidare. chip. Vi börjar med, i alla fall nu eftersom jag vet att jag har en Windows-dator, så klickar jag på nedladdningen där och klickar download. Under tiden som min virtuella maskin håller på att ladda ner så om jag har programmet Virtualbox installerat behöver jag inte göra något. Om jag inte har programmet Virtualbox installerat behöver jag ladda ner och installera Virtualbox först och främst. Eftersom jag sitter på en Windows-dator så följer jag nedladdningslänken här. Om jag sitter på en Mac med en Intel-processor så finns nedladdningen där. Och om jag använder mig utan någon Linux-variant så finns troligen nedladdningen med hjälp av Apt, yum eller liknande. Jag avvaktar i alla fall på att nedladdningen ska gå färdigt här. Det borde gå ganska snabbt. Sådär, nedladdningen är färdig så då kommer vi till nästa steg. Jag tar ifrån min dator eftersom jag har installerat virtualbox. Så startar jag igång virtualbox. Troligen behövs det inte men jag kan i alla fall visa mina nätverksinställningar. Jag har en Ethernet Adapter. Den är configured manually. Du kan se siffrorna jag har i här. Den är ibockad under adapter och om jag växlar tab till dhcp server så är det de här siffrorna som jag har i. Du behöver troligen inte ändra något men om du får problem senare så vet du vilka siffror jag har i alla fall för att få liv i det här. Observera att det står DeoCP Server Enabled och det står Enabled där. Det är nog det viktiga. Nu ska jag ta och importera den här maskinen. Jag går upp under File-menyn och trycker på Import Appliance. Vilken fil vill jag välja? Jag trycker på pilen där. Går till mina nedladdningar. Och hittar filen som jag precis laddade hem. Öppnar den där. Och trycker Next. Här kommer upp lite information om maskinen. Mest intressant är väl kanske kapitlet som har med mina descriptions att göra. Men de kan vi se senare. Vart jag vill importera maskinen och Finish. Nu håller den här virtuella maskinen på att importeras. Det går ganska fort. Vi kan se att den... Vi kan se progress för den här uppe. Hur lång tid som den har importerat maskinen. Det här kommer då att bli mitt webbhotell var det lider. Så den är bra att ha. Sådär, maskinen är importerad och jag har fått en ny rad här borta där det står webbserver. Jag kan se att jag har en hel del andra virtuella datorer men min nyligen importerade webbserver finns här också. Det jag gör nu är att jag trycker på startknappen. Nu har min virtuella maskin startat igång så jag loggar in med uppgifterna som stod i uppgiften. ROT och Rootpass är det som jag använder för att logga in. Jag skriver nu IP mellanslag A. Jag vill ta reda på vilka IP-adresser som jag råkar ha fått. Jag kan nu här se att, eh, att eh, under ENP0S8 i mitt fall så har jag då fått Link Eter. Och efter det står det Inet. Där har jag fått adressen. Den står under det Inet. Adressen till min dator är 192 100. 100. Jättebra. Jag kommer ihåg jag skriver upp 192 100. 100 på en liten lapp så att jag vet det. Nu kommer nästa bra steg. Jag säger reboot för att starta om den här maskinen. Jag loggar återigen in med rot och rotpass. Jag skriver återigen IP mellanslag A. Under enp 0 s 8 så ser jag att internetadressen fortfarande är 192, 168, .100 .100. Nu vet jag att oavsett om jag startar om eller inte så kommer jag att få samma ip-adress på datorn. Det är mycket bra. 192.168.100.100 Jag skriver power off för att stänga av min maskin. För att nämligen kunna använda den här datorn på ett betydligt mer normalt sätt så vill jag kommunicera med den här datorn som om den hette riktigsite.se Riktigsite.se och får fingera namnet på mitt webbhotell. Nu vill jag lägga till ett namn för den här IP-adressen. Antingen om jag har PowerShell installerat kan jag högerklicka på PowerShell-ikonen och säga Run as Administrator. Om jag inte har PowerShell installerat kan jag på vanligt maner skriva command och köra kommandoprompten som administratör. Det viktiga är att vi kör det här som administratör. Jag gillar PowerShell så jag kör PowerShell som administratör. Jag befinner mig i katalogen c Windows system32. Jag vill ta mig till katalogen Drivers ETC. Så katalogen jag befinner mig i är Ciccolon Backslash Windows system32 Drivers ETC. I den mappen skriver jag Notepad, Posts. Vi kan för övrigt före vi skriver det där kan jag ta en DIR och se att i den här mappen så finns det bland annat en fil som heter Hosts. Den vill jag editera med Notepad. Så jag skriver Notepad, mellanslag, Hosts. Trycker Enter. Jag får upp filen som är min lokala DNS-fil. Här skriver jag in adressen som jag noterade. 192 Några mellanslag och där skriver jag in det namnet som jag vill ha riktigsite.se. Så IP-adressen som jag fick rapporterad ifrån min, min virtuella maskin. Det måste inte vara just den här IP-adressen. Det viktiga är att det är samma oavsett om jag startar om eller inte. Och sen så lite mellanslag och därefter så skriver jag riktigsite.se. Jättebra. Jag kan nu gå upp och spara den här filen. Eftersom jag öppnade den här filen som administratör så kommer det att funka. Hade jag inte öppnat som filen som administratör hade det inte fungerat. Jättebra, nu kan jag stänga av den där. Jag kan stänga av den där. Och jag kan nu ta och starta igång min virtuella webbhotell. Istället för att starta den som vanligt så trycker jag på pilen nedåt och säger headless start. På det sättet så får jag inte upp den här stora kommandoradsrutan. Den kommer vi heller aldrig att behöva använda oss av från och med nu. Jag kan i det lilla förhandsgranskningsfönstret se hur startprocessen för servern står till. I det här lilla fönstret så kan jag se en liten, liten uppdatering på när och om maskinen kommer igång. Jag kan strax se här att den bör ha startat igång. Sådär, nu är jag inloggad så jag kan förminska ner det där fönstret. Nu vill jag se om jag kan surfa till min maskin. Jag startar mig en liten flik och surfar till riktigsite.se Riktigsite.se var låtsasnamnet som jag gav mitt webbhotell. Jag trycker på enter. Och möts av den här sidan. För att vara helt säker på att det verkligen funkar kan jag hålla inne Shift och reloada för att få reda på att det verkligen verkligen är den här sidan. Riktigsite.se ligger bakom SSL-kryptering. Jag kan se att eh, Connection is not secure. Varför då? Jag tar More information på den här och View Certificate. Och jag kan här se att certifikatet som servern använder sig av är ett självsignerat certifikat. Av den anledningen så säger den att det inte är säkert. Jag kan klicka på POP-info för att få reda på att POP fungerar precis som det ska. Och jag kan trycka på serverinfo. Under serverinfo så får jag lite mer information om webbhotellet. Det här är en webbserver med stöd för POP och så vidare. Jag kan starta den headless, det har jag precis gjort. Jag kan ge kommandot power off när jag ska stänga av den. Och längre ner i listan kan jag här se vad det finns för programvara installerad på den här datorn. Jag ser bland annat att jag har Samba för filöverföring skull. Jag tycker vi testar Samba. Observera att IP-adressen ska vi aldrig använda. Vi ska använda namnet riktigsite.se. Det är riktigsite.se som gör att det här fungerar. Så skriv aldrig in någon IP-adress här uppe. Då försvinner hela poängen med att det här är en webbserver. Så. Nu ska vi connecta till den här maskinen med hjälp av Samba. Jag kan göra på några olika sätt. Exempelvis kan jag starta programmet Cyberduck. Sådär, där är CyberDuck igång. Jag vill nu prata med min server med hjälp av Samba. Så jag klickar på öppna anslutning. I fillistan väljer jag SMB Server Message Block. Servern som jag vill prata med är riktigsite.se. Jag kunde i listan där nyss se att användarnamn på allting är Web user och lösenord på allting är web pass. Så för att prata med Samba så är det smb jag väljer i listan. Jag connectar till servern riktigsite.se. Jag går och lägger in med web user och web pass på det där sättet. Trycker på anslutknappen. Här får jag upp alla shares som finns på den här datorn. Det finns bara en share. En share som heter just webbrot. Jag dubbelklickar på webbrot. Och får upp allting som finns i webbroten. Om jag vill editera den här filen så kan jag precis som vanligt markera filen och trycka på redigera. Det funkar därför att jag har valt Visual Studio Code som editor. Om du får upp Notepad eller något liknande där fungerar det alldeles strålande. Om du vill byta från Notepad till Visual Studio Code går du in under Redigera, Inställningar. Under Extern redigerare så kan du välja vilket program som du vill öppna filer normalt sett med. Jag tycker om Visual Studio Code så jag har den markerad. och Bara genom att trycka på knappen Redigera så får jag upp koden som jag kan redigera, höra häpna. Sådär! Nu har vi lyckats med bedriften. Jag kopplar ifrån där. Nu har vi lyckats med bedriften att få en connection till webbhotellet. Jag kan se alla saker som körs på webbhotellet. Här finns databasserver och POP med admin och så vidare och så vidare. Alltingen finns och alltingen funkar. Så nu kan vi sätta igång med själva arbetet. Tackar för mig.